Kinderägg äts av barn världen över och framförallt vill alla åt leksaken som gömmer sig inuti chokladäggen. Men nu har brittiska The Sun avslöjat sanningen bakom leksakerna i Kinderäggen. Tidningen skriver att hela familjer i Rumänien arbetar med att montera leksakerna. Detta under slavlika förhållanden med dålig hygien, låga löner och långa arbetspass. En person som The Sun talat med säger att cheferna på Ferrero Koncernen som äger företaget skulle få en hjärtattack om de visste vad som pågick i fabrikerna i Rumänien. En talesperson för Ferrero säger till DeSan att de kommer att undersöka tidningens allvarliga uppgifter.